Radiokanalen kommer idag att bjuda på en musikalisk cocktail, jag har tagit mig friheten att kalla det. Och det är en cocktail på flera språk dessutom. Och vi ska gå igenom dem sedan ett och ett. Men med mig här i studion har jag ett gäng skönsjungande tjejer och mannen bakom alla dessa låtar. Och det är Tommy Aperia. Välkommen hit, Tommy. Tack ska du ha. Och de skönsjungande damerna, det är Monica Antonsson, känd från Vallentuna-revyn en gång i tiden. Och det är Martina Marvin Orlop. Säger jag rätt nu? Perfekt, Christer. Tack så jättemycket. Välkommen hit alla tre. Tack så mycket. Tack. Du kan väl lämna Tom med den som står staty i äkta, eller koppar eller? Det är en vanlig trästaty, tror jag. Ja, han men tog statyn i Östersjö på två adresser. Precis, ja. Ja. Men då var du inte gammal, Tommy. Nej, du var inte så gammal. Då var jag 5 år, tror jag. Vi ska också säga välkommen till Louise som är här och fotograferar oss. Välkommen hit. Nu är det inte bara Monica och Martina som sjunger Tommys låtar, utan det är en rad andra, får jag säga det Tommy, företrädesvis tjejer. Ja, det är väl mest så. Har det med din personlighet, ja, eller nej, har det råkat bli så? Nej, det har råkat bli så. Okej. Okay. Ja. Och är så blygsam. En av dina mer långväga adepter är en tjej som heter Annie Mitchell. Ja, det hon bor idag i Santiago de Chile, säger man. Ja. Och vi ska göra så att vi lägger på en låt med henne och så ringer vi upp henne. Ja, vad trevligt. Ja, vi försöker. Och då kommer här Annie Mitchell i låten Bueno Energia. Vi sa det. Yeah. In Swedish, what we are talking about. Ja, ja, ja. In the radio. Because some, yes. It's Swedish radio, you know. Yes, of course, yeah. I know that. Varsågod och översätt. Ja, vi har pratat om, ja, jag har arbetat lite i Chile med Annie Mitchell och hur vi träffades och att hon har spelat in en låt jag gjorde nere i Santiago. Hon har varit här också ett flertal gånger i Sverige och efter turnéer i Spanien har hon varit upp hos mig 3 månader i taget. I Uppsala? Ja, här i Uppsala. Mm. Och spelat in. Okej. Okay. Annie? Yes? We're gonna finish just now. This community not have money enough. I don't think so. But I'm very glad you was with us. And it's nice of hearing from you. Thank you, thank you. And I hope you... For me, it's a pleasure stay there by phone with many, many talent there together. For me, it's a pleasure. Believe me. Thank you. You know, this radio, we have listeners in the United States. Oh. In Los Angeles. Bolivia, Mexico. Yeah. Right now. And Denmark, Finland, England, Germany. Many countries. Oh. Yes, yes. I give a big, big hug for everybody in the radio, for everybody that listen to this program. Yeah. Yeah. It's worldwide, you know, this radio. Thank you very much, Annie. We're going to finish this time with a song for you are called My Time Clues to You. Thank you, yes. And we are very glad to have you with us.
And I really hope that you can visit our local studio sometime. Next year, for sure. Believe me. I'm sorry. I'll be there. Okay. I'm sorry. Hans Widlund like to say something. I say you are so welcome to here. We are looking forward. No problem. You're welcome. We are looking forward My to see you here. My best greeting for everybody there. My best greeting. Come here and visit Tommy, visit all of us in the studio and sing a song. We're looking forward to that. But come in the summertime. Okay. Yeah. Have a good summer. Kiss you again. Thank you very much, Annie. And here the song, My Time, Clues to You. Thank you very much. Ja, välkomna tillbaka till vår musikaliska cocktail här på bryggan. Och välkommen också till Tommy Aperia som ligger bakom nästan alla låtar vi hör idag. Men nu vänder jag mig till Martina Maren Orlopp. Välkommen hit, Martina. Tack så jättemycket, Christer. Martina håller på att slå igenom i Sverige, tror jag vilja säga. Du syns mer och mer och mer. Dessutom sjunger du på fyra språk. Engelska, tyska, italienska och svenska. Ja. Det är fantastiskt. Ja. Ännu inte så mycket på engelska, men på tyska, italienska och svenska. Ja. Och du jobbar också ihop med Tommy Aperia. Ja, absolut. Vad har du att säga om honom? Förlåt? Vad har du att säga om honom? Nej, nu blir han så blyg igen. Så, nästan får jag inte säga någonting. Han är enastående och vi alla älskar honom. Ja. Vi älskar hans professionalismen och hans kunnande. Okay. Han är en sådan stor tillgång för alla oss som sjunger. Ska du berätta lite grann om du gör själv nu? Ja, det är vad jag gör och vad jag är mest upptagen med är att skriva texter till hans musik, till min egen musik och att sjunga. Och sen träffa Tommy flera gånger i veckan i Uppsala att spela in. Så han, han har givit mig en ganska tuff utbildning i tre månader, intensiv träning. Oh. Och där får jag väl glädja mig åt det, vad resultatet är. Okej. Okay. Innan vi fortsätter att prata med Martina, kan vi kanske ta och lyssna på en låt som hon har gjort som heter La Mia Vita. Vad kan vi säga om den, Martina? Mitt liv är som en hissfärd. Den har jag skrivit på tre olika språk. Mitt liv är som en hissfärd, La mia vita è un ascensore. Okay. Och på tyska är som en, via en farstol geht mein Leben. Okej. Okay. Ja, och nu hör vi den svenska versionen. Ja, och med benäget bistånd av Anders Wolfgang kommer La mia vita. Jag frågar dig, Tommy, nu när vi har hört Martina här i La mia vita. Visst är det en fantastisk talang? Eller ja, visst, säger man talang länge? Det kan man väl säga. Ja. Martina, du håller inte bara på med musik, bara säger jag inom citattecken. Men du är konstnär om jag tycker. Ja, från början. Jag var ju väldigt ung när jag flyttade till Italien, där var jag 19 år. Och gick då i skolan hos Rodolfo Zito som var dåtidens en av de jättestora målare vi hade i Italien som gjorde alla fresker i kyrkor och så vidare. Så väldigt, väldigt känd. Och jag gick i hans skola. Okay. Och där gällde det att man skulle säga skugga och ljus, annars fick man en liten slag i nacken. Ja, han var stentuff, precis som Tommy är med musiken. Och där lärde jag mig verkligen från början principen att måla och olika stilar. Sedan i Italien också där skapade jag en liten grupp som heter då Konstnärssalongen och där bjöd jag alla människor som hade att göra med konst och vi gjorde fina fester och vi promoverade jag var kanske lite som en musa, alltså ville att andra konstnärer skulle komma fram. Och den där idén tog jag med till Italien från Italien till Sverige när jag var då gift med en svensk man, jag har en dotter, och förde vidare den här konstnärssalongen hemifrån
och också att jag hyrde in mig i olika lokaler. Och där tog jag faktiskt upp olika konstnärer. Faktiskt en som sen blev väldigt känd, och det var Rebell Robban i den tiden. Han var en tunnelbanemusikant. Men jag tog honom med in i min grupp, och vi uppträdde då på en lokal. Och där kom han fram, och som andra konstnärer runt omkring. De kom fram genom den här konstnärssalongen. Och sen har jag hållit på med det i några år. Sen har jag lagt av. Tyvärr har jag lagt av för all för länge. Och kom då i kontakt igen med musiken för 15 år sedan. Kom ut med en annan CD. Och idag, som sagt, så gör jag den här stilen av ballader. Och ja, vi skulle tala om konsten. Jag har alltså utbildat konstnär och har haft några utställningar. Och, men det tar ju väldigt mycket tid att måla. Jag råkade se på Facebook att du har tänkt att vara på en utställning i Vaxholm nu i helgen. Ja, det är imorgon. Ja, det är Nathalie Berggren som har promovera en fantastisk konstnär, så vi är väldigt nyfikna att titta på hans äldste. Okay. Så vi ska gå dit, åka dit med en annan väninna och med mycket annat folk. Och ja, så under tiden när jag har börjat med sångerna igen, det var då genom faktiskt Louise LLS Recording som står här och filmar oss genom henne. Hon har skapat kontakt med Tommy Aperia. Mm. Så vårt första möte var spännande. Tommy hade väl händerna i håret för första gången att jag sjöng mitt musik, och han var där och dirigerade som den store maestro han är, och jag tänkte, åh herregud, det här hoppas jag att jag får ett lyckligt slut. Och det verkar att det har det, för att jag har lärt mig lite det ena och det andra av dig, Tommy. Tack så jättemycket. Ja. Och, ja. Ska vi berätta det också, att vi har hört sången på engelska. Och vi har hört sånger på italienska. Alla signerade Tommy Aperia. Nu ska vi höra en sång på tyska. Ja. Och den kan du berätta lite om den? Ja, den har jag också skrivit på tre språk. Den har jag skrivit på tyska, som ni hör nu. Och den har jag skrivit på italienska och på svenska. Visserligen i den svenska versionen, där hör man alltid min accent. Okay. Min tyska accent. Så några säger att den är charmig. Jag vet inte vad ni tycker. Den finns ju inspelad på många varianter. Monica har gjort den också. Ja. Mm. Ska vi göra så då att jag tackar dig, Martina, för att du kom hit. Hasse vill säga något. Ja, du pratade någonting förut om Valkyria. Ja, mitt artistnamn är Valkyria, the one and only. På grund av att det finns 20 eller 25 Valkyrio på nätet. Det har ingenting att göra med mig. Det var mitt första namn, så jag tog mig nummer ett. Tack för att du kom hit, Martina. Tack så jättemycket. Och då ska vi höra Valkyria, the one and only, på Tutte Un mondo per ti, Roding, nu heter det faktiskt La mia vita tutto il mondo per te. Det är den där samlingsbegreppet av alla tre. Okej. Okay. Det är nog på tyska. Och vad kommer låten att heta? Die ganze Welt gehört dir. Jag har inte fått namnet. Varsågoda, här kommer den med hjälp av Anders Volgat. Jättekul. Jag har gjort mitt och stå på scen och sådär. Ah, ja. Det som Martina lever ut nu med full kraft och full färg, det är jag färdig med. Men sjunga är väldigt roligt. Jag är inte alldeles säker på att du var rätt, Monica. Jo, det känns. Om jag ångrar mig så ska jag tala om det för dig. Ja, bra. Ja. Men just nu så är jag jättenöjd med sjungandet och sångerna. Det tycker jag är jätteroligt. Hörrni, innan vi går vidare i vårt snack med Monica Andersson, så tycker jag vi ska lyssna på en låt. Mm. Och då har vi valt en raggarlåt, kan man kalla det, va? Ja. Tommy är också inblandad. Ja. Det blev en pianorock. Pianorock, ja. Ja. Mm. För att jag blev erbjuden då att få av
och lägga gitarr på också. Men det blev bara piano tills idag i alla fall. Det var inte så bara. Nej. Nu ska ni få lyssna på det som jag kallar raggarlåt då. Och här kommer alltså Schyssta skevan. Har ni sett vår schyssta skeva som vi köpt på?